Viktor, det har snöat i natt. Jag hatar Sverige. Killar, det har snöat i natt. Jag älskar Sverige. Snöbollskrig! Jag kommer aldrig vinna med konstigt snöbollskrig. Jag kommer aldrig pricka den här. Jag kommer aldrig pricka. Jag kommer sätta den här. Jag kommer sätta den. Oh, ja. Filip, ser du den där tjejen som kollar in dig? Nej, hon kollar på något annat. Nej, jag lovar. Gå och fråga efter hennes nummer. Nej, hon kommer bara säga nej. Fick jag inte framför? Hörrni, ska vi dra och gymma? Vad ska det vara bra för då? Bli starka! Jag har ont. Då börjar du rehab. Jag är trött faktiskt. Men då kommer du pigna till! Kostig, är du någonsin negativ? Nej. Om jag sa att du ser som Jon Snows efterblivna lillebror från Kurdistan. Wow, Jon Snow! Men seriöst! Kostig Harjo, du luktar bajs i munnen. Det är sant. Åh, vad bra att du säger det. Du kan göra någonting åt det. Jag har hållat allt i ditt vardagsrum. Nej! Men inte min kök. Men om jag har sönder i soffan och Kostig. Åh, min plånbok. Jag har letat efter den. Tack så mycket. Din nya mobil då, Kostig? Jag sitter ändå alldeles för mycket och pillar med den. Men din dator då? Viktor, det där var din dator. Men det här är din dator, va, Kostig? Ja. Det var ändå dags att köpa en ny. Den började bli seg. Kostig, Viktor hade precis sex med din flickvän. Bukisar! Så jävla gött, Viktor! Det var länge sedan du fick till det. Så jävla gött, men kan jag säga. Kostig, är du seriös? Kan du vara negativ? Är du Jesus? Han är död. Negativitet! Men han återuppstod, blev en martyr och hans namn lever kvar för alltid. Philips äventyr och Kostig. Tack snälla för att ni tittade på den här filmen. Och följ oss jättegärna på Instagram. Prenumerera på Kostig Harjo för daglig positiv energi. Alltså, när jag lärde känna Kostig så trodde jag riktigt att han fejka. Men efter 2 år med dig, Kostig, så har jag insett att du är så här. Så jag tror, lyssna på det här. Det är inte glada människor som fejkar. Det är alla andra. För att liksom slippa sticka ut eller göra bort sig. Låt ditt ljus skina. Följ med på Kostig Harjo, min förebild. Ha det gött!